Boom! Shakalaka motherfucker! Vi börjar med den klassiska visa tröjan. Venusaur t-shirt. Oh my god! Looking fucking pretty, eh? Doesn't it look pretty? Jag vet vad ni tänker, jag vet vad ni tänker. Var i är Minecraft-videon, dammit? Du sa igår att det ska bli Minecraft-video, så var är den? Jo, det ska jag berätta för dig. Det var så att jag håller på att redigera den just nu. Och sen så tittar jag på klockan, jag bara fuck! Helvete, för att klockan blev väldigt mycket, så den här videon kommer vara upp lite sent. Och jag ber om ursäkt för det, men jag vill verkligen göra den så bra jag bara kan. Och den behöver mer tid, så jag tänkte istället för att stressredigera den, så spelar vi in en snabbare video som är lättare att redigera snabbt och bra samtidigt. Förstår ni? Ja, jättebra. Så att jag tänker att vi ska öppna upp Team Plasma-boxen från 2013. Den här har 4 år på nacken, alltså what? Den här boxen har legat hos mig ett bra tag och jag tänkte att för att gottgöra, den här vill jag egentligen ha i samlingen, men för att gottgöra er så tänker jag fuck it, vi öppnar upp den, plus det är Halloween. Eller ja, det är inte riktigt Halloween, det är Halloween månaden, så jag tänker att det här blir perfekt med lite dark ray. Så jag hoppas det är okej, okay. Minecraft Pokémon videon kommer upp imorgon istället och jag hoppas att det är okej, okay. Och förresten, ni lyckades med över 250 likes på den här 20-årsjubileums Elite Trainer boxen, så att det finns just nu en giveaway på Sylveon EX. That's right, an EX-kort. Wow! Så gå in på Instagram och skriv varför just du där. Du. Mm. Varför du ska vinna kortet, så kommer jag att presentera vinnaren imorgon på Instagram och sådär. Så att ja, så det blir nice. Men mina damer och herrar, jag tycker vi kör igång videon. Så rulla introt och sen öppnar vi upp den här skapelsen. Då rullar vi. Alright, här har vi då fronten på boxen och som ni ser, looks pretty good man, looks pretty good. Det som är så coolt med den här boxen är att den är amazing. Nej, men det som är coolt med den här boxen är just att du får 2 stycken full art-kort, vilket är amazing, yeah baby. Så ser fronten ut i alla fall. Och sen vad som inkluderas i boxen. Och sen får vi ett sjukt snyggt coin där med P5-symbolen, alltså ett P. Nej, jag ska. Nej, men sjukt nice box, så där fronten. Och sen har vi då baksidan och vill jag inte text där för er som vill läsa det. Eller så tar man och printar den och skickar in den till någon fotostudie och trycker upp den som en stor bil och så kan man hänga upp den på väggen om man tycker det, va? Dagens tips. Men så ser det ut i alla fall. Och sen har vi då vår sida på boxen här, så ser det ut undersidan, andra sidan, ovansidan, överallt, okej? Okay? Till och med där. Ja, yeah, that's right. Pokémonmästarna, vi visar varenda litet hörn på en box. Till och med där, okej? Okay? Till och med de som ni inte tänker på, så den också. Nu öppnar vi upp. Let's do this! Sjukt hypad på den här boxen, det må jag säga. Som sagt, det här var en box som jag tänkte egentligen behålla i samlingen för att liksom 4 år och sjukt awesome box också faktiskt. Det är liksom, det är så olikt allt de har gjort innan på något sätt, så att jag vet inte, det känns ju lite så här, fan vad jobbigt att öppna upp den, men det kan ju faktiskt finnas grymt fina grejer här. Och sen är ju korten inte helt fel, alltså my god. Sen plus också, tror jag, vänta, jag tror och hoppas att vi får en TCG online-kod också så att vi får de här korten i TCG. För då, jävlar i helvete. Så att yeah, men då har vi öppnat upp här. Ska vi, oj jävlar, det här är fina grejer alltså. Oj oj oj. Så, ska vi se, där är inget kort där. Blev nästan lite orolig. Här har vi då 3 stycken paket. Vi har 2 stycken på Plasma Freeze. Alltså dude, de här är fucking amazing. Så sjukt. Oh my god, det är så gamla packs. Sen har vi Noble Victories. Alltså dude, kolla det Articuno packet. Så snyggt. Det är synd att öppna upp dem, känner jag. Alltså, oh jobbigt. Ja ja, så, och sen har vi då Jumbo kortet här. Ska vi se om vi kan få ut det relativt bra här då. Beep. Det verkar inte som vi har någon TCG-kod. What fuck, dude, what fuck. Jag är nästan lite ledsen här faktiskt. Här har vi vårt Jumbo-kort på Darkray. Oh my god. Alltså det är ju riktigt, riktigt snyggt. Det här Jumbo-kortet är ju extra kul också att ha, för det är lite old school ändå liksom. You may switch this Pokémon with one of your bench Pokémon. Som är Dark Hole. Ja. 90, flippa coin if heads the defending Pokémon is now asleep. Rätt så nice ändå, suger lite med kanske rätt så många energikort eller sådär. Men annars riktigt, riktigt snyggt kort där. Så det, ställer vi den där, in the background. Hur ser vi kan få ut detta nu då? Jajamensan, inga problem med det första kortet, andra kortet. Inga problem där heller, fan vad skönt. Och sen har vi coinet. Jobbigt. Coinet var riktigt snyggt alltså. Vänta, innan jag visar korten vill jag fan med sliva dem, för de var mint. De var riktigt mintiga faktiskt. Darkray, riktigt, oh my god, de här är ju åsnygga. Vill du kanske få 9 på PSA faktiskt? Och det är inte helt fel med tanke på att de kommer från de här förbannade boxarna. Vi kan börja med coinet och det här är ju ett Team Plasma coin, Team P5 coin, am I right eller what? Woo-woo! Otroligt snyggt coin verkligen. Tycker om det här silver och det blåa, det matchar varandra väldigt bra va? Så att, väldigt snyggt coin, sen vi kan få heads. Ja då.
Sen har vi då våra promokort, vi har Darker här igen har vi sett det. Men här ser vi lite textures på kortet. Oh my god, det är så snyggt alltså. Och sen har vi ingen mindre än Giratini! Giratini! Yeah, den tidning! Nej, det var inte roligt. I alla fall, då har vi honom riktigt nice där. Efter du följde en pop money, så jag tänkte bara special money. Oj, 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 jävlar. Alltså, 100 är ju helt sjukt alltså. Det ska du random komma. Oj, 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 herregud, det här är ju skitbra för fan. Men varför får man inte en TCG-kod? What the fuck, dude? Fan, dude, allvarligt. Nej. All right, det är dags att öppna upp de här paxen. Alltså, det här svider ju. De här är så fina, de här, oh my god, det är Articuno. Alltså, det boosterpacket är så snyggt så det finns inte ord för det. My god. Okej, vi kör i den här ordningen som de ligger, eller som jag har lagt dem i. Så vi börjar här med Deoxys och, yeah, oh my god, Plasma Freeze. Are you kidding me? Kolla baksidan på de här bad boysen. De här kom ut 2013, ja. Åh, så jävla grymt snygga paket. Nu kör vi försiktigt öppning här. Se om vi kan få någonting skojsigt i Plasma Freeze. Detta är mitt favoritset när det kommer till Black and White-serien på grund av att de har sånt jäkla nice tema just Freeze. Där är is i bakgrunden och det är snyggt. Här har vi då en Plasma Freeze-kod som ni får. Varsågoda, har ni koden. De här koderna är riktigt rare faktiskt. Riktigt rare, men de är ju jävligt mycket ovanligare än allt annat. Så att de är värda några kronor om man säger så. Så att varsågoda, nu ska vi se. Vi kör 1, 2, 3. Där kör vi korttricket försiktigt så. Let's hug in and see what we can get. Alright, vi börjar här med en Beldum. Beldum! Här ser ni just det här med liksom isen i bakgrunden. De här kommer vi njuta av lite extra för de är med. Alltså nej, vad hemskt. Han har liksom frisit fast. Det är det jag menar. Jag älskar just artworken. De är amazing, dude. Var fan är isen på denna? Alltså det här är ju missprint för fan. Fan, nu är det konstigt. Oh my god. Oh my god. Alltså artworken på de här är amazing. Ratata där. Sen har vi Grimer. Jag tänkte säga muck, men det är fan inte. Muck är inte muck, men Grimer är okej. Nej, men riktigt snygga Pokémon. Alltså god damn. Oh, vi har en liten Tampla. Team Plasma. Bisharp. Oh, so nice, dude. Jäklar, alltså de här korten är så snygga. Vi har Nactowl. Ja, vad ska man säga liksom. Det här är kärlek. Det här är riktig kärlek alltså. Kakuna. Han bara, it's so cold, mamma. Oh, Mankey i reverse. Riktigt snyggt där. Oh, okej. Okay. Och sen har vi en muck. Det var ju lite sjukt ju. Vi har en muck, mannen. Mucka inte med mucka. Riktigt snyggt kort på muck. Vi vill se om det är något bra då. Poison steel. Defending poison heal 60 damage. Oh, jäklar. Shit alltså. Den här ska jag fan lägga in i en lek. Holy shit. Jävlar, den här passar ju väldigt bra i en lek som jag har på TCG Online faktiskt. Riktigt snyggt kort där på muck. Extra trevligt, nice. Är det ett bra första pack enligt mig faktiskt. Faktiskt. Nästa booster pack är på Noble Victories. Och ja, så ser de ut på baksidan. Riktigt snyggt, let's hug in. Och se om vi kan få någonting här. Dagens fråga, vilket är ert favorit black and white set? Let me know i kommentarerna. Vi har en TCG-kod som ni får här också. Varsågoda, idag är vi generösa för jag känner lite ångest att jag inte lyckades med Minecraft-videon idag. Jag ville verkligen få upp den, men fan, ja, vill man att det ska bli bra, då tar det tid. Så jag tänkte, det är bättre att göra på det här sättet, va? Hoppas att ni håller med, ni bara, nej. Nej. Okej, då har vi Pertilli. Åh, så sjukt. Alltså, de här korten har man inte sett på jättelänge, så att det är extra roligt att se dem igen, liksom. Trubbish där. Sen har vi en. Ja, det var så sant att lukta. Vi har en igen. Aldrig fel, men en riktigt bra. Mm-hmm. Vi har en stunfisk igen. What the fuck, hade vi inte det innan? Jo, det hade vi. Kolla, what the fuck, dude. Stunfisk där i alla fall. Lustigt med de här. Liksom, det är en stenpokémon, men den behöver elektriskt. Hmm, intressant. Det har man inte sett alldeles för många kort som har det så. Sen har vi svamp där. Och ja, svamp där igen. I reverse. Sen har vi ingen mindre än. Ja, oh, vad tråkigt. Det är ju, nej, det där. Den pokémon tycker jag inte speciellt mycket om alls faktiskt. Det var inte så roligt alls faktiskt. Nej, jag tyckte inte. Nej, det var inte roligt. Helvete. Men det gör ingenting. Det betyder nog att vi kommer dra det absolut sjukaste i det här paketet. Så here we go med Articuno. Som jag tycker är lite synd att öppna för Articuno. Alltså, oh, den är så nice. Så att, ja, nej, vi kör igång här. Articuno är faktiskt min favorit legendarfågel av de tre legendariska fåglarna. Så att ni vet det. Kort, varsågoda. Skriv också jättegärna om ni får någonting bra i boosterpacken på TCG. Det här är jävligt intressant. Ja, ja, nu kör vi. Fungus. Sen har vi Porloin. Vi har Skiddy. Oh, Squirtle! Riktigt nice alltså. Nej, det fan är Plasma Storm. Jag tänkte väl, alltså, var fan är isen? Då är det Plasma Storm, men inte Freeze. Gud, jag är lite trött idag. Men Squirtle där, vi har Magnemite. Vi har Rotom i Plasma Körte. Sen har vi då en vandrande kaktus på jakt efter vatten. Vi har, åh, den här är riktigt snygg artwork på denna faktiskt. Elgym. Sen har vi en Bravery i Revert. Den här var riktigt kaxig faktiskt. Once during your turn before you attack, if this Pokémon is your active Pokémon, you may warn. Coolt, jävligt nice. Sen har vi en Mandrill. Nej. Nej.
Hej, vad fan? Driver du med mig? Åh, ingen Halo, ingen EX. Åh, ingenting. Vi fick dem här med liksom, what the fuck? Varför öppnar jag lådan? Nej. Sånt här är ju jättejobbigt. Fan! Ja, ja, mina damer och herrar, jag kan ju säga att jag är absolut icke nöjd med boxen alls. De här korten är riktigt nice att äga och ha dem ute i paketet. Men det är så, fan, kom igen! What the fuck, Pokémon? Helvete, ingenting, what the... What the fuck? Nej, inte okej. Okay. Men mina damer här, jag hoppas att ni diggade videon ändå. Gjorde ni det så tryck jättegärna på tummen upp. Och vi hörs imorgon. Minecraft-videon kommer upp imorgon som sagt. Så jag hoppas att ni är taggade för det. Ha det bra. Men det här var allting för PFM den här gången. Skitkort. Mycket var ändå nice för den ska jag fan med. Jag hoppas att jag har den i TCG online för då ska jag fan lägga in den i en lek. För goddamn, den var fan bra alltså. Men ha det riktigt jävla bra. Det här var allting från PFM den här gången. Och glöm inte att fånga dem alla. För det här är Pokémon-mästarna. And PFM is out. Peace. I tappa min keps. Hello darkness, my old friend.